Välkomna tillbaka till Vardagspuls och välkomna att säga till det här gänget. Bruno Mitsogiannis, yes. Det har jag övat på nu. Peter Johansson, ja. David Lindgren och Robert Rydberg. Det är ni som är Jersey Boys på Kinateatern. Och det går superbra för er. Kan ni berätta lite om de här killarna i Jersey Boys? Vilka är de? Ja, om jag börjar. Det är ju fyra killar som kommer från Jersey och i den här musikalen så spelar vi de här fyra originalmedlemmarna i Four Seasons. Och så har vi liksom en fjärdedel var i musikalen där vi berättar vår historia om hur vi bildades och hur vi slog igenom och fallet och allting. Och jag spelar Bob Gaudio som är låtskrivaren i bandet. Ja, jag spelar Nick Massey. Han är både basist och sjunger basstämmorna. Ja, jag spelar Frankie Valli som är sångaren i bandet helt enkelt. Så vi är kör då kan man säga. Precis. Vi är kör. Ja, de är kör. Kompundar och kör. Exakt. Det har gått lite brun upp i skallen. Men... Ja, vi försöker hålla på matten. Jag spelar ju det äldst i bandet eftersom jag är äldst. Ja. Och så spelar jag grupp, han som startade hela bandet och spelar gitarr och... Ja, lite han som var mest maffia-anknytning kan man säga. Bad guy. Ja, jag tror i Jersey, det var ju ganska tufft att växa upp där och så. Så att de tog sig fram på lite okonventionella sätt. Det är typecasting här på Peter, han är ju en riktigt stygg kille på riktigt också. Man nästan ser du vet, forget about it, forget about it, hey! Hur har ni hittat in i de här karaktärerna? Jag försöker driva så mycket som de här grabbarna går runt och slår dem lite så, vet. Nej, men man hittar, under repperioden tycker jag vi käkar lite italiens på lunchen ofta. Ja, ja det vi gjorde i pasta och pizza. Nej, men jag tror att det är lite så här att rent privat så Peter är lite så här ledaren. Han sköter alla de här giggen och grejer. Robban är lite så här skämtsam, skön. Jag är den hungriga unga killen som liksom vill fram hela tiden. Han är så hungrig, den här killen. David är lite så här, ja, lite... Du anpassar dig där det behövs. Men lite så här, du kommer in senare i bandet. Du är inte riktigt lik oss andra så, men du är ju där privat. Men, Vi tre är uppskötare och David är från Skellefteå. Exakt, så det blir lite så här outsider. Ja, men du, på riktigt så rollerna passar oss väldigt bra liksom. Det gör det verkligen så det har ju rätt, bra. Ni har ju rätt kul även bakom scenen, inte bara på scenen. Vi fick något lite klipp från er när ni står i logen och sjunger upp antar jag, eller vad ni nu gör. Oj. Är det på Skansen? Med någon bekant låt. So put your hands up to the sky. Lyckas ni ha så där bra stämning hela tiden? Ni tröttnar aldrig på varann liksom? Och är griniga. Nej, det är inte än i alla fall. Nej. Om vi får komma tillbaka i maj när vi spelar 150 föreställningar så kan vi fråga igen. Ja, vi gör en raincheck då. Jag tror att det funkar jättebra. Sen alltså, repen också, när vi började så var vi kände varandra från för länge sedan. Alltså så dag ett så var ju en helt annan än man är van vid när man kommer till en ny uppsättning. När man inte känner folk. Så att vi stod ju på en helt annan nivå när vi började. Just att vi kände varandra. Sen tidigare. Hur länge har ni känt varandra? 8 år du har känt varandra. Ja, jag har känt varandra. Våra fruar är verkligen så här bästa vänner så vi träffas många gånger i veckan. Och... Robban och jag känner varandra sen gymnasiet. Norrköping. Gick i samma skola då, 2000. Men det var mer en slump. Det var inte så att ni fick jobbet på grund av att ni kände varandra. Utan det bara blev så. De hade lite tanke att de ville ha ett gäng som... Och jag tror att det syns på de som är i publiken också att vi trivs så bra ihop och att det går över scenkanten. Och sen våra röster låter väldigt bra tillsammans också. Vi hittar liksom, vi känner av varandra hur länge vi ska hålla och liksom vilken styrka. Ja, vad tryggt. Det måste ju också vara tryggt. Det måste också vara tryggt att ha vänner. Jag menar, det du råkade ut för nu när du bara föll ihop på scenen. Absolut, verkligen. Hur var det? För alla er? Ja, men det var läskigt. Alltså, grejen är att under 2 veckors tid, vi jobbade väldigt mycket, vi repade mycket och sen var jag i studion varje dag och spelade in och så spelade jag mitt barnprogram också och så har vi småbarn hemma så det var en ganska intensiv period. Och jag kände de 2 sista veckorna innan jag kollapsade på scenen att det var att jag orkade inte riktigt köra egentligen. Det låg liksom som en matta över mig. Och så tänkte jag, det kommer och kommer och så tänkte man, men jag kan putta bort det liksom, det går över. Men den här gången gjorde jag aldrig det utan kroppen stängde av och så föll ihop. Och det var ju
det var ju jätteotäckt sådär, men jag vaknade med att Bruno stod ovanför mig och de lyfte av mig från scenen. Och... Oh, för vi var ju mitt i din scen och han hade bara gjort 2-3 scener när det hände. Mm. Han kom in efter ett halvtimme i första akten, David. Och, så att, jag kommer ihåg att han pratade, vi var på väg ett annat håll och så tittade vi över axeln för han slutade prata. Då låg han, tände, första tanken var... Ligger han och sover? Har han ändrat någonting i manuset så han improviserar? Man tänker verkligen så. Ja. Vad gör han nu? Ska han, vad är det nu han hittar på? Liksom? Ja. Det är det första. För så är David, han hittar på grejer till också. Men sen förstod vi att det var, det var ingen lek. På Kina kan man inte dra någon ridå heller, utan allt skedde inför. Vi fick bära ut David medvetslös. Det var riktigt läskigt. Vad rädda ni måste ha varit i den där situationen. Ja, det var jätteotäckt, men och så då sjukskrev jag mig en vecka, kände jag var liksom tvungen. En vecka känns ju lite liten. Ja, det där var ju fram och tillbaka. Dels, det är väldigt lätt att bygga upp en rädsla också när det händer en sån här grej på scenen. Så för mig var det ganska viktigt att komma tillbaka upp på hästen igen ganska fort. Mm. Eftersom att jag hade gjort alla checkar i kroppen och allting var bra, det var verkligen. Vad sa läkarna? De sa att allting var bra. Ja, jag ska kolla mitt hjärta under några dagar. Det ska jag in och göra nästa vecka, få någon grej och sen mäta. Men jag har väldigt lågt blodtryck och så det var en sån grej. Så det kändes liksom att det var inte farligt för mig att gå upp på scen igen. Om jag liksom åt bra, drack bra och vilade mycket. Så för mig var det viktigt att komma upp på scenen igen. Mm. Och du har ju, det är ju bara någon vecka sedan du var tillbaka på scenen. Ja. Hur kändes det då? Alltså första gången var fruktansvärt. Reptilhjärnan går ju igång innan man ska gå på scenen. Att det, senast du var här så var det liksom något farligt. Det är liksom tigern jagade, du måste härifrån. Mm. Men så kom jag upp, tog jag mig upp på scenen och körde. Och det gick jättebra. Så när man har så goda vänner. Ja, som, vad skönt. För jag tror det var andra eller tredje dagen så fick jag en riktig dipp så här, när jag liksom, då såg jag hur de bara tittade på mig så här, och började ta på mig så här, på scen som de hade gjort förut. Så här, och då känner man ju enormt stöd. De har sagt till mig, håll i mig så här, ifall man känner att man liksom blir då. Så hade man varit på en arbetsplats där man inte hade trivts så hade det varit fruktansvärt att ta sig tillbaka. Så nu kör jag och det känns bra. Men tar du hand om det nu ordentligt? Absolut. Jag försöker vila så gott det går. Vi har ju en 5 månaders flicka hemma och en 4-åring så det är fullt fart liksom sådär. Men samtidigt så märker man det är ofta man, det är så mycket prestation och allting med, och att man tycker att allt är så viktigt. Men när det väl händer en sån grej så... Showen fortsätter ju. Det gör ju det och det ska man ju ha med sig och veta att det är inte så viktigt alltid. Exakt. Alltid liksom det man gör. Och det var ganska skönt att känna det, för killens moppin, det funkar bra. Ja. Och du vet, det har liksom varit någon sorts rädsla i mitt huvud att jag ska svimma. Man har ju sådana grejer. Och när det väl hände så var det nästan så här, men det var rätt skönt att det har hänt och det funkar liksom. Det funkar. Men vi ska få ett smakprov lite grann. Jag vill så gärna hinna få det innan vi ska vidare. Ja. Från föreställningen också. Så hoppas jag att ni alla lär er av det här som har hänt av det. Att ni tar hand om det ordentligt. Och äter och sover. Ja. Ska vi ta det då? Mm. Ja, vi kör. Ni måste komma tillbaka någon fredag och köra. Ja, lova det. Det måste vi boka.